och fiender. Med roliga äventyr längs vägen. Helt nya avsnitt av Ninjago, precis här på Cartoon Network. I en värld av tajta trikåer är inte alla superhjältar skapta lika. De uppför sig kanske inte alltid som hjältar. Men tillsammans är de ostoppbara. Teen Titans Go! Helt nya avsnitt kommer snart på Cartoon Network. Nu blir det regular show.